Nej, men smit in. Hörru, smit inte mig. Du får gå in. Jag blir chockad. Men någonting. Jag blir chockad. Oj, oj, oj. Åh, herregud. Vi flyttar ner. Så grymt. Oj, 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 oj. I hjärtat av Höga kusten på en ö utanför Örnsköldsvik ligger Grisslan, en gammal fiskeby som dateras tillbaka ända till 1500-talet. Fiskebyn uppkom efter att Gustav Vasa beordrade att man skulle åka hit för att hämta fisk då de hade matbrist i Mälardalen, och sedan dess har människor bott här i många generationer. Utfisket har dock satt sina spår även här, och idag används byn endast som sommarboende. Men öns sista storfiskare Rune lever fortfarande. Han är idag 92 år gammal och föddes här ute på en träsoffa i en av de små sjöbodarna. Och den sjöboden har idag tagits över av Runes barn. Det här är vårt hjärta. Det här vi har vuxit upp. Det här är vår familjehistoria kommer ifrån. Det här är vart vi vill att vår historia ska fortsätta. Kunna njuta av det på samma sätt som pappa har gjort hela sitt liv. Pappa lever upp här. Så fort han kommer ut, då är han inte 92 längre. Det är mycket som måste göras. Det har förfallit under en ganska lång tid. Och stormarna som kommer varje höst gör ju att man backar hela tiden. Ja, här har vi insidan. Här har vi insidan. Gud, vilken utsikt alltså. Ja. Så är det dåligt väder. Kan man sitta här och käka då? Aha. Eller på kvällarna sitter man och spelar sällskapsspel. Det finns inget ställe att laga mat på här ute riktigt idag. Så det är ju en dröm. Mm. Den här soffan föddes farsan i. Nej. Så den har hängt kvar nu. Pappa är nyfödd och uppvuxen här ute. Han föddes i en soffa i köket och har ju ständigt sagt att han också vill dö där. I samma soffa? I samma soffa. Det är hans mål. Alltså, för mig som har fött några barn, det känns ju inte som att... Det känns inte så bekvämt. Jag var lite tuffare på den tiden. Åh, herregud. Men väldigt speciellt. Den känns ju verkligen som man... Den är vi rädda om. Den är vi väldigt rädda om. Och här då? Är det en skatt, eller? Det kan man ju lugnt påstå. De här har alltid funnits här. Och läst dem säkert 100 gånger allihop. Och du vill läsa dem 100 gånger till, eller? Jajamän. Okej. Ja, men förutom serietidningarna och kökssoffan då. Får vi fria tyglar med och bygga om lite här också. Jajamän. Ja, absolut. Ja, men då kör vi igång. Så vi ses med på dag då. Okej, hej då. Trevligt. Hejdå. Ja, men det ska bli skitkul. Roligt att komma och se vad de gör och med nya ögon. Vi är ju... fast här. Vi har sett det här precis som det har varit så länge, så det är svårt att tänka någonting annorlunda. Det ska bli väldigt roligt att se vad någon annan tänker om stället. Det är inte sant. Alltså. Jag är inte samma ställe. Jag flyttar hit. Oj, oj, oj. Helt sjukt. Alltså. Oj. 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 Oj, oj, oj. Alltså, ja, oj. Det är magiskt. Jag kan inte säga någonting. Det är magiskt. Jag har sagt oj. Jag har sagt oj. Ja, några gånger. Jämans vad snyggt det var. Oj. Alltså. Vi är typ mållös. Ja, det är som en dröm. Det är helt magiskt fantastiskt. Helt otroligt att man ska komma på att förvandla det på det där sättet. Ja, är... Långt över förväntningarna. Det var min. Långt över förhoppningarna. Här ska jag säga. Det är inte ens hitkört från fastlandet. Det är ju... Nej. Bakom kåken. Det skoja. Ja, tänk att man kunde göra sånt här. Det är som jag lagt i skräphögen. Hur känns det med att väggen är borta då? Alltså, det var ju en... Skitbra, måste jag säga. Ja. Mycket, mycket luftigare. Sen när man har kokat mat och sådär och är lite mätt, då vill man ju slänga sig i en soffa och chilla lite. Ja. Så då tänkte vi att det blir lite mysorna här borta. Oj, så... alltså, det är så fint. Det är ju... Helt... Nej, vi börjar läsa.
Och titta! Ja, ja. Vad fin den blev. Man såg ju på en gång, det här är soffan, ja. Men... Och samtidigt, det kommer inte bli ett museum för några år, utan den kommer användas. Fina tavlor. Ja, precis. Vilka bilder, alltså. Helt magiska, Martin. Och Runes bilden är helt fantastisk. Nej, men det är han. Det där är han. Det är han. Ja. Är det där, har man fångat Rune i person där? Nej, men. Han är helt magisk. Han kommer älska den. Han kommer älska den och han kommer bli så chockad. För jag tror inte han ens... Han skulle inte ens kunna tänka sig. Nej. Vi kan inte tänka oss det. Han kan absolut inte tänka sig att det skulle se ut så här. Han kommer älska att brädorna återanvända. Ja. Han gillar att återanvända saker så att det är... Helt perfekt. Och kan inte jag få visa han istället? Ja. Istället för att ni står och gissar. Det tycker jag. Eller hur, va? Det tycker jag. Välkomna in. Kom igen nu, Gunilla. Åh, men gud. Har du smit in? Har du smit in i mig? Du får gå in. Jag blir chockad. Men någonting. Jag blir chockad. Oj, oj, oj. Oj. Oh, vi flyttar ner. Så grymt. Oj, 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 oj. Åh, oh, jag ser. Det är en född. Ja, jag hörde det. Han har fötts där. Ja, ja. Så fint är så kommer han nog sitta där och... Det tror jag också. Ja. Livet ut. Den dagen kommer han sitta där. Det tror jag. Det här kunde jag inte tro. Nej, inte jag heller. Men vad hade ni trott då? Ja, absolut inte detta. Det blev ju rätt okej. Okay. Ja, men herregud. Det är överförväntat. Absolut överförväntat. Jag fattar inte. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då!